some who resisted. Vad tycker du om att Sverigedemokraterna har kommit in i riksdagen? Jag tycker det är bra. Det behövs. För det är, vi är så vansinnigt många som inte förstår oss på det här, eftersom vi aldrig får en upplysning om varför vi ska ha det här så mycket invandring. Och... Reagerar du på att Sverigedemokraterna kom in i riksdagen och kommun- och landstingrummet? Jag reagerar inte precis som alla andra reagerar och tycker att det är jättehemskt, man ska skämmas för att man är svensk och sådär. Det är väl mer bara så att man borde förstå att det finns mycket problem som har skett på grund av invandrare och att många ser det. Förra året tog Sverige emot rekordmånga flyktingar, över 27 000. Och i år väntas det komma ännu fler. Flyktingmottagningen har förändrats radikalt och de nyanlända tvingas nu istället ordna sitt eget boende. Många kommuner säger att de har nått gränsen för vad de klarar av. حاسه حالي كاني في بلادي مش في اوروبا ابدا انا حاسه حالي اني في العراق او اي مكان عربي انا بخدمه كثير. Är det viktigare för dig att satsa pengar på försvaret än att hjälpa barnfamiljer från till exempel Syrien som vill fly till Sverige från ett krigsområde? Jag tycker att flyktingpolitiken ska utgå från att hjälpa så många flyktingar som möjligt. Och vi hjälper betydligt fler flyktingar än de andra partierna gör genom vår politik. Så att det har jag inte det minsta problem. Men hjälper ni dem till Sverige? Ja, det är inte poängen. Poängen är att de ska ha hjälp, inte att de ska komma till Sverige. Jag har inte förstått den utgångspunkten för flyktingpolitiken. Att medmänsklighet mäts i hur många människor som får lov att flytta till Sverige. Se vilka problem. Fast just nu är det ganska problematiskt i Syrien. Det är oerhört problematiskt och därför så ligger ju inte normalt sett de här flyktinglägerna i Syrien utan till exempel i Amman och på några andra ställen. Och har man sett hur de flyktinglägerna ser ut så blir det ju fullständigt obegripligt att regeringen nu väljer att lägga ännu mer pengar på invandringen om man tar de pengarna från biståndsbudgeten. Hur mycket pengar vill du, om du nu hade chansen, skicka till Syrien om det, läget är så katastrofalt som vi det är? Vi satsar i vår budget en extra miljard på UNHCR, alltså FNs flyktingorgan. Och det är ju då mer än dubbelt så mycket, tror jag, som regeringen satsar idag. Det råder ju ingen som helst tvekan om att det finns en mycket stark politisk vilja och förhoppning om att få det multikulturalistiska projektet att fungera. 7 riksdagspartier tävlar med varandra i att anslå den ena absurda summan efter den andra på olika projekt som nästan undantagslöst misslyckas gång efter gång, år ut och år in. Det tycks inte riktigt finnas någon övre gräns på hur mycket man är villig att satsa av skattebetalarnas pengar på att fylla igen det bottenlösa hålet. Och jag kommer att tänka på den tidigare riksbankschefen Bengt Dennis som för 20 år sedan drygt försökte försvara den svenska kronan genom att höja räntan till 500%. På frågan hur högt räntan kunde gå svarade han "The sky is the limit", vilket i princip betyder att det inte finns någon övre gräns. Och idag så verkar det som att det inte finns någon övre gräns heller på hur mycket man är villig att spendera på massinvandring. Regeringen och de rödgröna höjer insatsen gång på gång, ungefär som en spelmissbrukare som försöker vinna tillbaka allt som tidigare förlorats genom att höja insatsen ytterligare en gång. Klarar Sverige av att ta emot så många invandrare? Ligger det någonting i vad Jimmie Åkesson säger? Eller? Det vi kan se idag är att andelen arbetskraftsinvandrare som kom hit sen vi öppnade upp 2008 har ju faktiskt ökat och är en väldigt stor andel. Tycker du att det är okej att bara de har jobb då kan de komma hit? Alltså? Alltså, det jag ifrågasätter för det första är hur ska man kunna minska arbetslösheten genom att ta hit ännu fler arbetslösa? Det är den första frågan. Den andra påpekandet är att den arbetskraftsinvandring som du vill ha, den har ni redan öppnat upp för. Ni har ju öppnat upp för en generell arbetskraftsinvandring. 80% av de som kommer inom ramen för det här regelverket är ju okvalificerad arbetskraft. Jag vill ha svar från övriga 7 riksdagspartiers representanter. Ett ja eller ett nej. Anser ni att det är rättvist att svenskar inte har råd att betala för sin vård eller mediciner medan personer som vistas illegalt i landet ges privilegier som inte svenska folket tar? Jag tycker att Björn Söder har konspirationstankar kring att turister då skulle använda sig av de lagar och förordningar som finns här i syfte att utnyttja systemet. Jag tror inte att människor gör så, Björn. Frågan som omedelbart uppstår är givetvis: vilka incitament skapar sådana här beslut för att respektera landets lagar och lämna landet? Inga.